Hej kompisar! Ni har ju ställt lite frågor som ni vill ha svar på, som jag nu ska svara på i en video som jag har lovat er. Så då kör vi väl igång helt enkelt. Första frågan. Vilken är din favoritpastaform? Jag måste nog säga antingen någon typ av så här krämig svamppasta. Eller också den här pastan. Jag har ju lagt upp ett inlägg på bloggen, så jag länkar det sen nere i beskrivningsboxen och i blogginlägget. På en pasta jag gjorde själv med så här ostfyllning och päron. Och så hade man brynt smör på och salvia. Alltså, så hur gott. Så det är så att jag länkar igen. Din favoritbokserie eller favoritbok som barn? Det beror på lite om man tänker att jag var när jag var i så här bildbokstadiet, tyckte jag bland annat om de böckerna om Max. När jag var lite äldre så älskade jag bland annat Lasse-Maja, de här böckerna om den här hästen Sigge. Ja, det är någon som kommer på just nu. Jag läser väldigt mycket böcker, men de som jag kommer på först liksom. Hur tar du ditt te eller kaffe? Till exempel socker och sojamjölk etc. etc. Te dricker jag helt plain. Honung ibland om jag typ är förkyld och ont i halsen, men annars har jag inte någonting med te. För jag tycker det förstör det. Kaffe dricker jag väldigt sällan. Eftersom jag inte tycker det är supergott. Om jag är i det har jag antingen varmmjölk, sojamjölk eller havmjölk beroende på lite som finns. Socker har jag den inte oavsett. Varför heter din blogg Juniflickan? Gissar att du är född i juni, men vet det säkert. Ja precis, jag är född i juni som några av er känner bloggen säkert. Listat ut på namnet eller sett på inlägg när jag fyllt år och så. Så ja, jag är ett junibarn och ja, jag definierar mig själv som en tjej. Så därför blev det Juniflickan. Vad är det konstigaste du har ätit? Alltså jag har verkligen inte kunnat komma på någonting på den här frågan. Jag såg ju den när jag fick den och försökte tänka på något. Jag har säkert ätit massa konstiga saker, men jag kan verkligen inte gå på vad det konstiga skulle ha varit. Vad vill du göra i framtiden? Jag tar ju studenten nu, som inte så många av er har missat. Mina planer nu är att börja jobba. Har dock inte hittat något jobb än. Det är inte superlätt när man inte har jättemycket erfarenhet. Så precis tack studenten och flest lite äldre personer eller folk som har erfarenhet och bla bla bla. Så. Men förhoppningsvis så lyckas jag snart att snappa upp ett jobb. Men det är lite mer långsiktigt ändå då. Efter jag har jobbat några år då vill jag plugga vidare så småningom. Jag vet dock inte exakt vad jag vill plugga vidare på, men jag tror att det skulle vara kul att göra det i Uppsala. Det är ju en väldigt bra studentstad och jag tycker att det är en väldigt mysig stad också. Vad är dina bästa ämnen i skolan? Jag måste nog säga bild och engelska, tror jag. Det är två ämnen som jag faktiskt tycker är ganska roligt. Framförallt bild och engelska tycker jag också är kul. Och, ja, det är de som jag också valde till när vi trean och fick välja till två kurser att läsa. Vad ska du göra i sommar? Förhoppningsvis ska jag jobba. Jag lär väl förhoppningsvis sitta ett jobb till det, så borde jag göra, hoppas jag verkligen. Annars kanske jag ska roadtrippa lite i England med min familj. Och det beror ju också då på hur det blir med jobb och så. För det kan ändå för mig att vara med och jobba. Men förhoppningsvis ska jag få med på det. Och också så kommer min kusin med sin familj från Australien i sommar och hälsa på. Så det ska bli jättemysigt att få träffa dem igen. Jag har inte träffat dem på 2 år. Men det är det jag har imponerat hittills. Har du en partner eller är du singel? Jag är singel. Vill du ha en partner? Varför eller varför inte? Just nu är jag ganska nöjd med att vara singel. Jag är inte heller intresserad av någon person. Jag tycker just nu känns väldigt skönt att inte känna att man är typ pengar på någon annan person. Typ tänker på någon konstant eller jag vet inte, och bara kunna njuta av att umgås med mina kompisar. Och kan fokusera lite på mig själv. För en gångs skull. Vad tror du att du kommer få för klassens? Det här har jag ingen aning om heller. Kanske typ klassens kock eller något sånt. Får se, helt enkelt. 24 maj får jag veta. Då ska vi ha en miniskiva med klassen. Vilka är dina bästa kompisar?
De som jag anser är mina bästa kompisar, det är Hong, Ebba och Lisa. Sen har jag såklart massa andra nära kompisar, men det är de tre som jag anser är mina allra bästa vänner. Varför är just det bra? Det är alltid de som liksom har funnits där, oavsett vad, oavsett om man är någon typ svacka i vänskapen, att så här bråk och så vet jag att de alltid finns där att vända mig till, och det är så tacksam för. Hur tänker du kring sex? Jag tänker att sex är en sak som du oavsett kön ska kunna ha hur jävla mycket du vill med vem du vill, oavsett om det är främlingen på klubben eller din partner, och man ska inte kima någon på grund av hur mycket den ligger eller om den inte ligger med någon eller inte har legat, och bara låta alla göra som de vill. Och framförallt lite slutkima tjejer, lägg av med det. Har du varit på någon dejt? Jag har faktiskt inte varit på någon dejt. Jag har typ allt varit singel, om man inte räknar med så här låtsade förhållanden, så sen har jag såklart crashat och varit kär, men det har aldrig blivit mer än så. Ska du jobba i sommar? Alltså, som jag sa tidigare, då har jag inte fått något jobb än, men förhoppningsvis så ska jag jobba i sommar då om jag får något jobb nu. Studentoutfit. Jag tänkte hemlighålla lite vad eller hur det ser ut det jag ska ha på mig, eller i alla fall att visa det för er tills jag tar studenten. Då kommer jag väl tvinga min familj att ta outfitbilder, men jag kan ju berätta i alla fall vad det är jag kommer på mig. Jag kommer ha på mig en jättefin byxdress som jag beställde från Topshop, som har vita vida byxor som underdel och en tight spets överdel. Och så kommer jag ha Adidas Superstar Gold, de heter Superstar, ja, guldskorna. Jag tror det kommer vara snyggt, och så min studentmassa såklart. Bikini eller baddräkt? Jag tycker baddräkt är jävligt snyggt, men jag trivs nog bäst i bikini. Så får man snyggare brännan om man solar också i bikini än baddräkt, tycker jag. Så ja, bikini säger jag. Vad önskar du dig i studentpresent? Jag har inte kommit på sådär supermycket grejer att önska mig, om jag ska vara ärlig. Jag önskar mig mest typ så här mumimuggar och lite Mattias-muggar, som att jag tycker älskar båda de muggarna, främst mumimuggarna. Sen av min familj, ja, fick jag hårfärgningen, ni ser att jag färgat håret säkert, många av er. Och sen övriga släktingar, jag tänkte ganska mycket lite typ smycken ifrån, och ja, vi får se hur det blir helt enkelt. Tar du eller har du tagit p-piller? Ja, jag tar p-piller. Jag började ta det för att jag har haft jättejobbigt med PMS och mensvärk, och det har inte hjälpt med värktabletter överhuvudtaget, även så här som jag fått receptutskrivet. Så då testade jag p-piller. Det har hjälpt en del. Jag får fortfarande mensvärk och jag får fortfarande humörsvängningar, men inte i samma utsträckning. Förut kunde jag liksom ha mensvärk i typ 2 veckor. Liksom det kom ett ägglossning och allt sånt också. Vilket var pissjobbigt, och jag var arg och ledsen hela tiden, och då mådde jag redan väldigt psykiskt dåligt, vilket inte direkt hjälpte det. Så jag började ta p-piller helt enkelt, och det är väldigt skönt att kunna skjuta upp mensen och så också när man känner att man inte orkar ha det. Så att jag har, de frågar också då vad jag har för erfarenheter, och jag har bara bra erfarenheter. I början så mådde jag jävligt illa av dem, det gick över efter kanske en månad, så liksom för er som börjar ta p-piller, bara håll ut ett par veckor och sen så förhoppningsvis kommer det funka för er också. Jag tar Celeste 28, ser ut så här. Man tar de här blåpillerna då när man inte ska ha sin mens, och sen om man vill, de gröna är bara sockerpiller. Så de kan man ta om man vill under mensperioden för att man inte ska glömma bort att ta. Men jag skjuter det utan att sätta bara en påminnelse i mobilen. Hur är ditt självförtroende? Mitt självförtroende är väl något jag har försökt jobba väldigt mycket med, framförallt under senaste året. Jag känner att jag är betydligt bättre självförtroende än vi hade förut. Jag kan verkligen inte ner på min kropp och så lika mycket, och på mig själv, även fast jag är klart fortfarande har dagar och allt känns skit, och jag själv känner mig bara fuläcklig och allt det där som man klankar ner på sig själv för. Men det är ganska bra nu, tycker jag. Jag är ganska nöjd med min kropp och hur jag ser ut och allt sånt där, och är lite mer självsäker i sociala sammanhang, fast jag fortfarande inte alltid har lite sociala sammanhang, kan lätt vara den tysta som går in lite i bakgrunden, fast jag verkligen lyssnar på vad alla andra säger. Man kanske ibland glömmer bort att prata mycket själv. Bryr du dig om vad andra tycker om dig?
Det är så att de flesta bryr sig olika mycket. Jo, alla bryr sig mer eller mindre om vad folk tycker om en. Jag har väl mer eller mindre aldrig bytt mig supermycket om vad folk tycker om mig. Jag har alltid kört lite mitt eget risat på mig vad jag tycker om till exempel. Och hur sitter vad tycker om det. Sen är det klart att jag ändå bryr mig mycket om vad folk tycker i kanske andra sammanhang, typ mer social sammanhang, vad man säger och så. Men just nu i dagsläget så bryr man väl inte supermycket om vad andra säger. Mer än vad som är nödvändigt, eller vad man ska säga. Skulle du kunna gå utan smink till exempel i skolan? Alltså jag går ju helst med smink till skolan för jag trivs tyvärr mycket bättre med smink på mig. Men jag har gått utan smink till skolan några gånger när jag typ inte har fallat. Eller ibland när jag bara, på onsdagen när jag bara har mina engelska lektioner. Då har jag dubbelpass på eftermiddagen, då har det känts meningslöst att sminka sig för typ 2 lektioner. Så då har jag skjutit i det. Men för det mesta sminkar jag mig, men jag har inget jätteproblem med att strunta i det. Hur mycket betyder utseende för dig? Alltså jag vill inte utseende fixerad, men jag tycker ändå om att liksom piffa till mig. Och jag tycker om att kläder som jag känner mig fin i. Och jag bryr mig väl ändå om liksom vad jag sätter på mig och hur jag ser ut liksom. Men så här, utseende är såklart inte allt om frågan riktigt som är mer om så här, utseende på andra personer eller någonting som man är intresserad av. Men jag tänkte det ni syftar på eftersom att frågorna är kring mig själv. Men i sådana fall så alltså, är det klart utseende är ju första man ser. Men alltså, om en person sen ser sig en dålig personlighet så tycker man den är ful automatiskt tycker jag. Eller inte nödvändigtvis, men ni förstår min poäng. Vad är dina tankar kring kroppsvikt? Det är väl lite blandat. Jag har väl haft lite svårt för det. Eller så här, jag har ofta hört de flesta i min vänskapskrets varit typ smalare och tunnare än mig. Framförallt i högstadiet, vilket jag tyckte var skitjobbigt då. Jag hör ofta tyckte att jag har feta lår och nej, det fäller över lite fett över magen och så. Något som jag inte nu bryr mig lika mycket om längre. Sen fick jag typ efter sommaren och jag gick upp lite i vikt, inte mer än vad som är normalt. Klart man går upp i vikt liksom under ett år. Så sen ett år tillbaka gick jag och gått upp 5 kilo, men det är inget konstigt med det egentligen. Men ändå fick jag typ en klump på magen när jag såg det. Men vilket jag nu liksom bara, vad fan. Det är ju klart att jag har gjort det liksom. Ingen stannar ju på en siffra under ett år liksom. Eftersom att jag kom av mig totalt med träningen förra året också efter det. Jag fick muskelbristning och eftersom att jag mådde så pass dåligt att jag bara tas upp i sängen liksom en anstängning så orkade jag verkligen inte göra så mycket mer. Drömkille. Jag är ju en sucker för blondiner. Typ en kombination av en ung Leonardo DiCaprio och sen, nu kommer jag inte ihåg vad han skådespelar han är. Men han som spelar Finnick i The Hunger Games. Vad skulle du vilja resa om du fick välja ett ställe? Paris är min absoluta huvudstad, jag älskar den. Men om man tänker platser kanske det inte har varit snarare så skulle jag, New York skulle jag jättegärna vilja se, typ Amsterdam, typ Kina eller Japan skulle jag jättegärna vilja åka till också. Det skulle vara helt fantastiskt att åka dit. Jag har ju kompisar och familjekompisar och familjemedlemmar som har varit i Japan och Kina som tycker att det är jättefint och älskar om dem. Så jag skulle gärna vilja upptäcka det själv också. Ja. Det var de frågorna jag hade fått. Om någon har några mer frågor så får vi väl köra på en till frågestund någon gång i framtiden. Så puss och kram, så ses vi.